Visualisering, dag 2. När du visualiserar kan det vara bra med ett så kallat visualiseringsmanus, vilket innebär att visualiseringen både innehåller stimuli och respons. Du reagerar på ett stimuli genom dina sinnen. Exempelvis så ser du något hända. Du hör ett ljud. Du känner något. Du tänker något. Och agerar därefter med en önskad respons. Detta ger en mer livfull visualisering och det blir lättare att se lösningar på problem snarare än bara problemen. Ibland kan vissa vittna om att det är svårt att veta vad man ska visualisera och att hjärnan under visualiseringen flänger över till annat. Om du undersöker det lite närmare så kan du sannolikt iaktta att det inte är så stor skillnad mellan verkliga händelser i livet. Därför ökar denna träning även förmågan att bättre fokusera på uppgifter i verkliga situationer. Förhoppningen är att du vid det här laget vet vad du ska visualisera. Och när sinnet svävar iväg gör du precis som när du tappade fokus på andningen och återgår denna gång till att fokusera på visualiseringen istället. Och då kan vi börja med att du sätter dig bekvämt. Du kan ta några djupa andetag och i egen takt sluta ögonen. Känn kroppens tyngd där du sitter. Fötternas kontakt mot golvet. Och händerna och armarna som vilar på benen. Och skanna nu kroppen från toppen av huvudet och ända ner till fötterna. Och du kan avsluta din kroppsskanning. Och börja nu med att som vi gjorde igår, att visualisera miljön du befinner dig i. Är du ensam eller med andra? Och försök att se miljön så tydligt och detaljerat som möjligt. Vilka dofter kan du känna? Och föreställ dig dofterna så tydligt som möjligt. Kan du känna någon smak i munnen? Det kan exempelvis vara muntorrhet eller saliv som sväljs. Vilka ljud finns i miljön? Lyssna efter både tydliga och subtila ljud. Vilka känslor bär du med dig in i visualiseringen? Lägg märke till vilka känslor visualiseringen skapar utan att döma eller värdera det som dyker upp.
Lev dig in i miljön med alla dina sinnen, så tydligt och detaljerat som möjligt. Och börja nu med din visualisering. Det kan vara en rörelse, en händelse, samtal eller någonting annat. Och varje gång sinnet svävar iväg, återgår du mjukt utan att döma tillbaka till din visualisering. Fortsätt nu på egen hand, så återkommer jag om en liten stund. Och håll i minnet att det är naturligt att sinnet svävar iväg. När det sker så återgår du till din visualisering. Fortsätt nu en liten stund till så återkommer jag mot slutet.
Och för en liten stund så kan du släppa sinnet helt fritt och låta det göra precis vad det vill. Och du kan känna kroppens tyngd där du sitter. Fötternas kontakt mot golvet. Och händerna och armarna som vilar och tynger på benen. Du kan uppmärksamma omgivningen genom ljud. Dofter. Och känslan i kroppen. Ta nu några djupa andetag och i egen takt är du välkommen tillbaka. Bra jobbat för idag. Du kanske redan nu upptäcker att sinnet, utan att du bett om det, hittar på massa problem under visualiseringen. Det är normalt och en del av denna träning är att lära sig handskas med det. Verktygen du kan använda har du fått i grundprogrammet. Du kan notera och identifiera tankarna och sedan lugnt återgå till visualiseringen. Ett annat resultat, men mindre vanligt förekommande, är att visualisering kan ge ett falskt självförtroende. Även där är det viktigt att vara närvarande i vilka tankar och känslor som dyker upp, använda de redskap du tidigare fått och sedan återgå till din övning. Bra jobbat för idag, så hörs vi imorgon för dag 3.